underhåll i det här ensam i rummet. Det var sådär fittigt. Jag kör här med tungan bara. Du kan pussa dig själv. Sött. När man är ledsen så kan man köra in. Kan man göra flera? Jo, jag kan göra det själv naken, det är så extra. Vilken frilla jag fick. Motherfucker. Ja, det var nog bra. Kattreflexer som en hund. Vissa. Men den där var ju speciell. Men pingar i hästbollen. Nu kan vi inte med. Du ska se vad vi har gjort idag. Videovlogga. Nej. Jo. Spelar du in nu? Ja. Vi sa att de labben skulle bli hägg egentligen. Berätta. Nej. Ja, jag vet. Därför ska jag inte. Tråkigt.